Det här politiska spåret. Ja. Program 2. Björklund, ingen återkoppling alls. Jag kollar, vi har fått in förslag. Men kan vi inte lista vilka namn vi har? Jo, men det gör vi. Björklund, Damberg, Reinfeldt eller? Toljefors. Nej, men han är ju en... Det är statsministern som är här. Rosanna. Okej. Okay. Vad har vi mer? Vi tar honom först. Ja, vi tar honom först. Eftersom de skrev ju det på Facebook. Först. Ja. Vi kör Damberg. Men helt seriöst. Upptaget igen. Ja. Jobbar. Men helt allvarligt. Busy. Busy. Little bee. Ja, hej. Det här var Fredrik Svensson från Skolsnack Garage TV. Hej. Jag vet inte om du vet vad vi gör för någonting. Nej, inte riktigt. Jag såg någon Facebook-uppdatering om Garage TV, men jag vet inte exakt vad det är. Okej, okay. Det är en talkshow på Facebook i tv-format helt enkelt som diskuterar skola och sånt utifrån ett kanske lite annorlunda, udda perspektiv. Spännande. Ja, och vi tänkte i avsnitt 2, där vi spelar in den 23 september, prata lite grann om skolpolitik. Och väldigt många har undrat över var står socialdemokratin när det gäller skolfrågor numera. Så jag tänkte om du kanske skulle komma hit. Det låter spännande. Vilken tid är det den 23? Sa du det? Det är på eftermiddagen runt 2:30, 3:00. Det är lite så här som vi kör lite garage-tänket här. Jag har partistyrt, men jag kan säkert slinka ut lite tidigare. Det låter spännande. Ja, men det låter ju lite roligare också.